Jag skulle säga att det var värt en liten applåd. Efter 3 års renovering så pågår just nu de sista förberedelserna inför invigningskonserten imorgon, där bland annat kungen och drottningen kommer att vara med. Ja, men det är lite kungligt redan nu, för på plats finns ju vår egen Maria Forsblom. God morgon! God morgon, Anders och Tilde. Ja, jag är i kungasalen och på de här 2 stolarna så kommer kungen och drottningen sitta imorgon. Och hör ni? Lite ljudmusik. Det är Staffan Scheja som spelar, en av våra främsta klassiska pianister. Också ställföreträdande rektor här på Kungliga Musikhögskolan. Och som faktiskt också började sin musikaliska utbildning här för, ja, när han var 15 år. Så det är väl 1 eller 2 år sedan. God morgon, Staffan! God morgon. Hej, vad fint det var! Tack! Du, imorgon kommer bland andra kungaparet. Hur känner ni er inför invigningskonserten? Nej, vi är spända och fulla av förväntan. Äntligen har vi fått ett fantastiskt hus som är värdigt våra studenter. Vi har väntat länge på det här. Ja, för att alltså, Kungliga Musikhögskolan är ju 240 år. Och nu skriver ni på hemsidan att det även är världens modernaste musikhögskola. Ja. Vad är det som är det modernaste? Nej, men vi bevarar ju förstås den traditionella västländska konstmusiken, som är en stor del av vårt arbete. Men vi blickar framåt, in i framtiden. Vad händer med musiklivet runt om i världen? Och vi har skapat infrastruktur här nu i skolan för att möta de här kraven på den nya musiken, ny elektronik, ny teknik, nya akustiker och så vidare. Så det är ett fantastiskt hus. Mm. Ett stort laboratorium för musikstudenterna. Ja, vi var runt och filmade lite tidigare i morse, för ni har ju, jag måste läsa innantill här, 200 övningsrum, 6 kontrollrum, 3 inspelningsstudios och 5 konsertsalar. Mm. Väldigt härligt, men ja. Det har ju kostat också runt 900 miljoner kronor. Ja. Mycket skattepengar. Varför är det värt det? Musik är en viktig stor industri i Sverige idag. Vi ligger långt fram globalt sett när det gäller upphovsrättigheter. Våra musiker runt om i världen är väldigt, väldigt framgångsrika. Det är big business helt enkelt. Mm. Och vi har skapat ett centrum här som vi ska verkligen vara ett internationellt centrum också för musik, musikutbildning och forskning alldeles. Alla dess möjligheter. Mm. Hur tror ni att det kommer, för att som du säger, Sverige är ju redan nu ett väldigt stort musikexportland. Mm. Hur kommer det här förbättra det? Nej, men det är en hel kedja. Vi tar in de bästa studenterna som finns i Sverige. De får möjligheter här att utveckla sin konst och sina idéer. Vi sätter stort fokus på musiklärarutbildning också, för hela den näringskedjan måste fungera. Från småskolan, via kulturskolan och så vidare. Mm. Men du, kungen är ju väldigt musikintresserad. Han kommer inte bara imorgon, han har även skänkt hela sin 70-årspresent. Ja, delar av hans 70-årspresent gick hit, det stämmer det. Och därför har vi döpt den här salen till kungasalen. Det var till och med han till som ville det, va? Ja, det ville han. Ja. Ja, det var ju snällt att ni fixade det till honom då. Mm. Kan du inte bjuda oss på en liten till trudelutt? Det ska jag göra. Medan jag säger till Anders att vi kommer komma tillbaka hit ungefär 8:20. Och då kommer vi få se en till sån här toppmodern musikstudio. Och jag kan säga så här att superduper mega surround system är bara förnamnet. Tack så mycket, Staffan, och lycka till imorgon. Tack så mycket. Ett stort laboratorium för musikstudenter. Jag tyckte det var så fint uttryckt av Staffan Scheja. Mm, spela en till trudelutt tyckte jag var finast, som Maria sa. Lite mycket labb tillbaka. Ja, vi ska tillbaka till Kungliga Musikhögskolan. Invigningskonsert ikväll. Maria Forsblom är redan på plats. Yes, det är vi. Och nu har vi gått in i ett nytt rum som visar på varför det här är världens modernaste musikhögskola. Jag ber Felix att vända kameran mot taket. Och där ser ni 29 högtalare och sen på marken står det 4 subbasar. Och det här är någonting som Musikhögskolan är fantastiskt stolt över. Man kan säga att det är ett mega, mega dunderstort surroundsystem. Eller hur, Bill Bronson, som är professor i elektroakustisk musik? God morgon. Ja, god morgon. Fick jag allting rätt där? Ja, ungefär. Det är surroundstycke. Liksom. Att det kan man säga efter byte av konsertparadigmet, att ljudet kommer inte bara rakt ifrån, det kommer mot publiken. Den omsluter publiken i med ljud överallt. Precis, det kommer från 360 grader. Ja, 360 grader i en kupol. Nu blir det här lite konstigt, för jag tänkte att vi ska lyssna på det. Men i er tv-apparat hemma så kommer ljudet komma då, som Bill sa, från ett håll. Men vi lyssnar på det ändå, bara för att vi ska få lite wow-känsla här. Vill du spela upp ditt första stycke? Ja, för det är ju då att varje högtalare
spelar upp en signal i ljudet. Ja, det här stycket är gjort av en nuvarande masterstudent, Mattias Josefsson. Visa oss vad Mattias har gjort. Så. Nu är fågelkvitter här. Och nu kommer... Brrr. Nu känns det som att man sitter mitt i hans ljud... Ja, det är en stormaskin. Ja, precis. En stormaskin av ljud. Ja. Men och det här är ju jättehäftigt att det finns. Ska vi stanna lite så man hör prata också? Vad sa du? Ja, vi kan stanna en. Okay. Det är ju roligt att ni har det här, för det visar på hur fantastiskt modernt det är. Men varför behövs den här på er musikhögskola? Ja, rumslighet som är kanske ett ord för det som vi upplever. Liksom ljud i rummet, eller spatialization på engelska. Den har blivit i och med att högtalarna har kommit ett riktigt musikparameter som tonhöjd eller dynamik eller tid. Så att den här är ett sätt att utveckla just den här rumsligheten som musik har. Mm. Och gå från... som vi hörde i det här stycket så ljud som man kanske känner igen, men mot en mer imaginär verklighet. Och kommer även användas i forskningssyfte? Ja, för att de här högtalarna är inte ensamma. De är en del av det här rummet. Och rummet har en väldigt stor del av hur vi upplever ljud. Mm. Som om man är ute i skogen har man skogsrummet och sen fåglar i den till exempel. Så att det här rummet är designat för förstärkt musik. Ja. Och sen så vi kan både utforska den konstnärliga aspekten av rumsligheten i musik men också vår perception. Det är så häftigt och det finns så mycket mer att fråga och prata om. Men det hinner vi inte med just nu. Du kan väl starta ett till stycke så kan jag säga, om man då vill få den här häftupplevelsen nu som jag och Bill kommer att höra så kan man komma hit fredag, lördag, söndag då det är öppet hus. Varsågod och spela. Okej, det här är ett stycke av Natasha Barrett som är en av världens mest profilerade experter i den här. Så. Då säger vi tack till henne och tack till dig Bill. Okej. Så där, Johannes, varsågoda. Det är coolt att vara här. Ja.